det känns bra att komma hit och inbygga hallen då och vara med om det. Det är en av de finaste hallarna, troligen den finaste i Sverige nu då. Halmstad hade en jättefin hall innan här, men den här slår väl allt då, hittills som jag varit med. För vår del är det väldigt fint att se att ett gott samarbete mellan kommunen, Upplandsbro och även klubbarna, pingisklubbarna här ute i Kungsängen har jobbat tillsammans för att bygga den här fantastiska hallen. Det som gör att hallen är bra är att de har alla grundförutsättningar för pingis. Det är bra golv, det är bra bord. Med alla rum så finns det teknikrum och sånt. Och sen även det här att man kan stoppa in läktar och sånt och göra det till en riktigt stor center court. Och jag tror det är viktigt att ha sånt om det ska kunna vara stora tävlingar här. Senast vi invigde en ny fullstor sporthall var för 12 år sedan och då var det Hagneshallen som byggdes. Det har hänt mycket i kommunen sedan dess. Jag var inte här då och jag heter Hanna Rydstedt Nenchoni och kultur- och fritidschef här i kommunen. Men jag är mycket stolt över att få stå här idag när vi inviger den nya sporthallen i Kungsängen. Detta är en hall som är efterlängtad av många. Den är också debatterad och ifrågasatt. Men att förstå här idag med en hall som redan från början är fullbokad både dagtid och kvällstid av föreningsliv och skolor känns väldigt, väldigt bra. Den kommer göra skillnad. Den kommer göra skillnad för föreningarna och för våra barn och ungdomar som får fler match- och träningstillfällen i kommunen. Detta är en anläggning för kommunens invånare att vara stolt över. Och jag vill hälsa Svenska Bordtennisförbundets styrelse välkomna hit. Nora Kadir är här idag. Vi vet att Bordtennisförbundet har följt detta bygge med spänning. Och det kommer vara en viktig arena för hela Bordtennis-Sverige och kanske hela världen framöver. Jag vill också hälsa Gio Waldner och Antoni Tran som ska bjuda på en uppvisningsmatch här varmt välkomna. Men mest av allt så vill jag välkomna alla våra bordtennisspelande ungdomar och aktiva som är här idag på invigningsdagen. Och ni som tittar på denna digitala sändning vill jag hälsa varmt välkommen hit den 19 september. Då ni också får möjlighet att besöka hallen. Vi kommer ha öppet hus och du kommer att på kommunens hemsida kunna anmäla dig till ett visningstillfälle. Klockan 10, 11, 13 och 14. Och det kommer vara coronaanpassat så att vi tar emot 50 besökare per gång. Och då har du möjlighet att klämma och känna på hallen och titta in i alla vrår här tillsammans. Med bland annat mig och min personal. Jag vill avslutningsvis tacka Vinge som har varit med på bygget. Jag vill tacka Tibble Kungsängen Bordtennisklubb och Bro IK Bordtennissektion för att ni har med er kunskap och engagemang gjort detta möjligt och att det har också blivit en hall som faktiskt är anpassad för bordtennisen. Jag vill också tacka min personal på kultur- och fritidskontoret som har gjort det här möjligt. Det har varit en fantastisk resa tillsammans. Och med det sagt så vill jag lämna över ord och bild till kultur- och fritidsnämndens ordförande Mattias Petersson. Hej och välkomna till den digitala invigningen av den nya sporthallen i Kungsängen. Jag heter Mattias Petersson och jag är ordförande för kultur- och fritidsnämnden i Upplandsbro kommun. Jag skulle vilja börja med att rikta ett stort tack till alla som har varit delaktiga i att få till den här sporthallen inom ramen av budget och inom tidsramen som är avsatt. Till och med lite fortare än vad vi hade beräknat. Så ett stort tack för det, för våran fina hall. Jag säger våran hall fullt medvetet, därför att det är precis så det är. Men då kanske någon invänder, men vadå våran hall? Jag har aldrig sysslat med idrott hela mitt liv och kommer aldrig göra det heller. Men det är våran hall för att det är en del av vår gemensamma framtid. Oavsett om du är jätteinblandad och intresserad av idrott och sport eller om du aldrig har hållit ett bordtennisracket eller en innebandyklubba någon gång. I år
så närmar vi oss 30 000 invånare i Upplands Bro kommun. 2005 så var vi drygt 21 000 Upplandsbroare. Låt de siffrorna sjunka in en liten stund. Det betyder att på 15 år så har vi ökat Upplands Bro kommuns folkmängd med drygt 9 000 personer. Det är som att stoppa in en hel kommun någon annanstans ifrån landet inom våra gränser. Det är som att klämma in ett Gnosjö, ett Vaxholm eller ett Degerfors mellan Håbo och Bro. De flesta som har flyttat in i kommunen är barnfamiljer eller personer i familjebildande ålder. Det är spring i benen, det är en lust att få röra på sig, det är en spänning att få tävla, att få mäta sig med andra och sig själv. Det är i unga år som vi lägger grunden för vår hälsa som kommer följa med oss resten av livet. Det är just genom att vi springer, att vi svettas, att vi blir bättre, starkare och snabbare. Och inte minst nu så har vi lärt oss i pandemins tidevarv att det är ju så viktigt med hälsan och den grundläggande konditionen som man har för motståndskraften. Och om vi gemensamt kan jobba tillsammans och motverka sjukdomar och ohälsa så kan vi ju tjäna på det allihopa. Jag kommer ihåg själv hur viktig sporthallen var för mig när jag växte upp i Bromsten. Det var bordtennis, det var innebandy, det var baseball, det var badminton. Vissa dagar så gick jag därifrån med ett stort leende på läpparna och fjäderlätta steg. Och andra dagar så släpade jag mig därifrån totalt gråten i halsen och helt tillintetgjord. Det var i sporthallen som jag fick lära mig att ta motgångar. Och det var i sporthallen som jag fick lära mig att övervinna mig själv. Våra sporthallar, vår simhall och våra idrottsplaner är en så stor och viktig del av det offentliga rummet i Upplands Bro kommun. Så det är väldigt svårt att tänka bort dem om man tänker på den här kommunen. Så vad är det vi har för någonting då? Jo, vi har 1500 kvadratmeter hallyta. Vi har läktarplatser för 250 personer. Och vi har totalt kan man ta in 890 personer i hallen. Och just nu så är det lite tomt och tyst i hallen. Men jag lovar er att det kommer sjuda av liv och rörelse. Veckans alla dagar sen så fort pandemin har passerat. Och jag hoppas att många i min ålder och äldre också hittar hit till hallen. Och hittar någon idrott som passar dem. Det är i en kommun som Upplands Bro som har växt explosionsartat sedan millennieskiftet. Som det här är en så otroligt viktig satsning för barn- och ungdomsidrott. Den här hallen kommer att finnas kvar här i många år, i många årtionden och i många generationer framöver. Kanske så kommer de som springer omkring här i vinter i hallen att sitta på läktarna om 20 år och titta på sina barn och heja på. Det är en framtid som jag ser fram emot att få ta del av. Och härmed så förklarar jag den nya sporthallen i Kungsängen för invigd. Vi har ju chans att utveckla all pingis i kommunen på alla nivåer. Inte bara elitspelare utan även på bredd och så vidare. Så här ny hallen betyder ju att vi får ju möjlighet att på ett bra sätt få många sparringpartners tillsammans med Tibble Kungsängen då. Och förmodligen även andra spelare som kommer in från Stockholm och kommer ut och gästspelar här. Vi hoppas såklart att vi kan se landskamper, internationella turneringar, även nationella turneringar här på plats. Och vi ser gärna olika typer av spelare, parapingis, seniorpingis, men även ungdomspingis. Och vi önskar klubben och kommunen stort lycka till och vi ser fram emot att komma tillbaka. Jag är Anthony Tran, spelar i Spårvagns A-lag, spelat ungdomslandslaget. Massa SM-medaljer i ungdomsåren. Jag heter Jan-Ove Wander. Jag har väl spelat ganska länge den här sporten och
lite OS-guld och VM-guld, EM. Lite sånt smått och gott. Thank you.